In today's episode of Railers Play, the Swedish mining industry. Why is copper in such high demand? When will commercial copper start being mined at the Viscaria mine? How do you get Kiruna to grow? Stick around for this interview to learn more. Koppar är en av världens mest strategiska metaller. Efterfrågan ökar kraftigt drivet av elektrifieringen, AI och energiomställningen. Samtidigt så vill Europa minska sitt beroende av Kina och USA när det gäller kritiska metaller. Så vilken roll kan då en återöppnad koppargruva i Kiruna spela i det här sammanhanget? Idag ska ni få möta Jörgen Olsson, vd för Viscaria och mannen bakom den stora gruvsatsningen i Kiruna. Vad betyder koppargruvan för Kiruna, för Sverige och för Europa i denna mycket speciella tid? Välkommen till Railers Play, Jörgen. Tack så mycket, Jesper. Väldigt trevligt att träffa dig. Ja, kul att vara här. Det är ju mycket man vill prata med dig om. Men jag tänkte börja med att fråga lite grann. Hur skulle du vilja beskriva dig själv? Nej, men jag brukar beskriva mig själv som en entreprenör som gör. Och med det menar jag att jag sitter inte bakom något skrivbord. Jag har blåkläder på mig. Och i både mitt förra projekt, Hoist Finance, och i detta projektet så är jag väldigt, väldigt operativ. Alltså jag är på plats varje dag. Jag älskar att vara med människor. Det är en ynnest att få jobba med unga människor. Och jag försöker alltid att jag kan bli värderad som en värdig medlem i teamet. Mm. Och det är ju rätt intressant för att jag menar, du är ju, innan du startade Viscaria eller tog över det och köpte det, så var du känd som en finansperson egentligen här i Stockholmsområdet så att säga. Eller så. Men hur är synen, märker du nu när du är i Kiruna väldigt mycket, du satsar mycket i Kiruna, skiljer sig bilden lite grann för dig? Kiruna-Jörgen och Stockholms finans-Jörgen? Jo, men det gör det säkert. Ja. Jag tror i Stockholm så ses jag fortfarande som samma gamla Jeppe, fast nu som gör det här väldigt udda och svårförståeligt att starta en gruva. Men i Kiruna så syns jag nog bara som en väldigt bra och schysst lirare. Jag är på jobbet varje dag och är ute på fält varje dag. Jag är med på väldigt många morgonmöten varje vecka. Och de är ju 6 då, så att det är ju annorlunda än i Stockholm. Men jag tycker det är kul att umgås med människor och jag tycker det är kul att prata med bönder på bönders sätt. Så att det är mer ett sätt att leva än att jobba. Men har det varit en väg att visa det, att du verkligen menar allvar med det så att säga? För det kan ju vara sådär, ja det är klart jag ska vara i Kiruna, så flyger man upp några gånger och så vidare. Men liksom, har det varit svårt att övertyga Kirunaborna där om detta? Nej, Kiruna tycker jag inte att det var det. Utan jag tyckte att det fick fäste redan från början. Jag har lätt för att umgås med människor, jag gillar att umgås med människor. Du, det har ju varit en lång och händelserik resa. Nu är tillstånd på plats och annat och snart kan ni börja bryta på allvar och så vidare. Men jag tänker, hur kom det sig att du fastnade för just den här koppargruvan i Kiruna? Vi har inte tid att prata om det för det programmet är för kort. Men hösten 19 och våren 20 så blev jag biten av då kopparflugan. Ja. Jag känner till rätt så mycket om järnmalmsgruvan Northland Resources som kraschade 2014 med 14 miljarder i konkurs. Sveriges största konkurs vid den tiden. Så jag hade väl nog bestämt mig för att jag aldrig skulle göra något så dumt som att investera i en gruva. Men av lite olika kontakter. Jag blev erbjuden att ta över det här sajten av några svenskar och australiensare. Och först så sa jag bara nej, men sen så tänkte jag koppar lät ju. Vad är koppar egentligen? Och då började jag forska om det här med koppar och koppar har haft en dramatisk utveckling framförallt de sista 20 åren från 2000 och fram till 25 åren. Vi hittar alltså väldigt mycket mindre nya kopparresurser. Koppargraden går ner kraftigt på världens alla 707 koppargruvor som det driver idag i världen. Och kopparhalterna i nya fyndigheter går ner drastiskt. Och det betyder att all lättillgänglig koppar är faktiskt utbruten. Så det finns bara koppar väldigt högt upp eller djupt ner. Och det innebär på väldigt många ställen så går då brytkostnaden upp ganska rejält. Och när jag fick då erbjudan att köpa den här kopparsajten belägen i Kiruna mitt i en gruvstad. Om den bara kunde växa tillräckligt genom prospektering, då gjorde jag ju ett bett att det här är en magisk grej. För jag blev ju presenterad framförallt av amerikaner i slutet på 1920 att koppar är den nya oljan, det nya guldet. På grund av de här
utbuds- och efterfrågan-mekanismerna. Och nu står du där och har ett tillstånd som vann laga kraft förra året. Hur långt fram är ni och när kan ni börja bryta? Ja, men det är väl en av de mest fantastiska saker. Vi har faktiskt byggt en tredjedel av sajten fast vi inte fick tillståndet laga kraft för den 14 april förra året. Och hur kan det då vara möjligt? Alltså, vi har byggt för ungefär 2,5 miljard kronor. Men det är för att vi vågade bygga med tillfälliga tillstånd ända från 2022. Göra infrastruktur. Lite gambling där inför... Ja, man fick göra det på egen risk. Ja. Och det innebär att hade vi inte fått tillstånd 14 april förra året, då hade vi fått återställa allt det vi hade sett upp. Så det har varit förbannat dumt. Men nu, å andra sidan, så blev det ju väldigt bra då. Så vi kortar ner tiden, time to market, väldigt mycket. Så vi kommer faktiskt börja bryta det i slutet på detta året, men för att lägga upp på lager. Vi kommer börja bygga vårt anrikningsverk där man processar koppar. Lite senare här i vår. Och mot slutet på 2027 så ska vi kunna skicka in vårt material i anrikningsverket. Och för att 2028 ska vara ett ramp-up year och 2029 full produktion. Ja, det är otroligt. Men såklart, det finns ju redan ett ganska känt gruvbolag i Kiruna redan, det vill säga LKAB. Hur har det sett så att det liksom kommer in ett nytt gruvbolag i LKAB Kiruna på något sätt? Nej, men jag tycker att det har setts bra ut, så att säga. De är ett statligt ägt järnmalmsbolag och vi är ett privat kopparbolag. Och så att det finns inga konflikter däremellan. Vi är helt grannar. Men det är klart att visst har det glunkat de gånger när folk från LKAB lämnar och kommer över till oss. Men vi har ju faktiskt att andra hållet också. Folk har gått från oss till LKAB. Så på det stora hela så tycker jag att det har varit bra, den relationen. Men du, jag tänker... Alltså efterfrågan som du är inne på mineraler och koppar, den är ju extremt stor. Världen har ju bara ökat hela tiden. Samtidigt behöver då Europa kapa beroendet av USA och Kina som då är stora på det här. Och det är liksom en kamp om till exempel koppar och så. Vilken roll tror du gruvan i Kiruna kan spela sett ur det perspektivet? Ja, men jag ska backa ett par steg först. För i det intro så sa du att efterfrågan på koppar drivit mycket av elektrifiering, AI och den gröna omställningen. Men man måste komma ihåg att 80% utav efterfrågan på koppar kommer från någonting annat än AI, elektrifiering, grön omställning. Det kommer nämligen från bara det här att jorden fortsätter spinna runt. Så allting du har på dig idag, allting du har rört vid, från sängen, lakanet, pyjamasen, golvet du satte ner fötterna på, köket och så vidare, ända fram till jobbet idag. Allting är indirekt eller direkt koppar. Direkt, i de här mekanismerna som vi har på oss här. Direkt lite i klockan, din telefon, 10 gram telefonen, 100 gram i datorn och sådär. Men indirekt i dina kläder och allt det som jag pratade om, sängen och lakan och så vidare. För det sängen, lakan etc. är gjort av maskiner. Och det finns inte en maskin på jorden som inte har koppar i sig. Så det finns en 100-årig, 100-procentig korrelation av tillväxt av medelklass och efterfrågan på koppar. Alltså ett annat ord för att översätta att jorden fortsätter gå runt, det är tillväxt av medelklass. Vi är 8 miljarder idag. Om 10 år kommer vi ha 10 miljarder. Vi är medelklass 4 miljarder idag. Om 10 år kommer vi ha 5,5 miljarder. Och det är framförallt tillväxt av medelklassen som drar efterfrågan på koppar. Och det var därför jag vågade investera. Jag ska förklara. Vad är tillväxt av medelklass egentligen? Jo, det är hydda till hus. Grusväg till asfalt. Ingen vård, skola, omsorg med de byggnader, alltihopa, infrastruktur till allt det där. Så när Indiens befolkning nu ska växa kraftigt så drar det enormt mycket koppar. I hela västvärlden, USA, Europa, utvecklade Asien och så vidare, så har vi ungefär 200 kilo koppar per capita som vi kräver med all infrastruktur, 200 kilo. I den tredje världen, inklusive Indien och Afrika naturligtvis, Indonesien, där har man 1,5 kilo koppar per capita. Oj, ja. Så det är en enorma skillnad. Ja. Och det är det som gjorde mig så trygg att jag vågat investera så pass mycket. Därför att efterfrågetrycket är så stort och det kommer inte från någon enskild källa som datacenter eller elektrifiering eller den gröna omställningen. Utan efterfrågan kommer för den massiva, vi kan ju inte stoppa, vi blir 10 miljarder. Tillväxten medelklass fortsätter, vi kan inte stoppa det. Och det är det som gör att jag har varit så trygg hela tiden med. Men hur ser det ut i Europa då? Alltså hur många koppargruvor finns det i Europa till exempel? Nej, men som är direkta konkurrenter i så fall? Ja, vi är ju inte konkurrenter därför att eller vad man ska kalla det. Ja, precis. Ja. Medproducenter får man säga. Därför att vi importerar nästan 50% av all koppar som vi konsumerar. USA importerar också 50%.
av vad de konsumerar. Och Kina importerar också ungefär 50% av vad de konsumerar. Men Kina, i volymmässigt så är det ju gigantiska mängder i Kina. Väldigt stora mängder i USA och lite mindre i Europa. Och vi behöver bli mer självförsörjande här. Vi har ungefär 10 stycken koppargruvor. De största ligger i Polen. Den största nordeuropeiska koppargruvan är då Bolidens Aitik i Gällivare. Och vi blir alltså Nordeuropas näst största. Så initialt så kommer vi producera 26 till 30 000 ton koppar per år. Så det är ungefär lite drygt 3% av Europas primärproduktion eller gruvproduktion. Så det kan låta väldigt lite. Men det är ett betydelsefullt belopp och vi räknar med att vi ska kunna öka vår produktion bortom 5-årsgränsen också. Du pratar om 28 då när ni kunde börja sälja, va? Ja. När tror du att liksom pengarna börjar flöda in så att säga och ni kan visa positiva resultat och sånt där? Ja, nej, men alltså vi får ju intäkter redan 28 och 29 har vi faktiskt positivt kassaflöde. Ja. Det svänger så bara snabbt. Alltså det... Intressant. Vad kul att du tittar på Railers Play. Blev väldigt glad för det. Och ett sätt för dig att hålla dig uppdaterad när nya avsnitt kommer, det är att prenumerera. Gå in och prenumerera här. Och kommentera gärna också. Och sprid intervjun till dina kompisar så blir vi ännu gladare. Förresten, visste du att vi också finns som podcast? Och då heter vi Nytänkarna. Kan vara bra att veta. Nu ska du få gå tillbaka till intervjun. Men du... det har ju varit en lång och krånglig väg för att få tillstånd och så vidare. Och det är ju någonting som generellt sett Sverige får, eller Sverige, men det grumlas en del om det där att få tillstånd vad det gäller olika typer av satsningar i Sverige idag. Och det har ju tagit tid. Och jag läste en intervju med dig där du säger att det ska vara svårt att få sån här tillstånd. Ebba Busch, då var näringsminister, sa att hon vill snabba på det här och så vidare. Och du gick ut och svarade, ja, men det ska vara svårt. Det ska inte vara för lätt. Vad menar du med det? Du fick en hel del uppmärksamhet för det. Ja, jag fick inte bara uppmärksamhet, jag fick rätt mycket kritik. Ja. Men jag gick ut med en korrigerande debattartikel sen, efteråt i Dagens Industri. Eftersom jag blev intervjuad av en journalist i den första artikeln. Men... Jag står för det jag säger som jag också skrev i debattartikeln. Jag vill absolut att vi ska få mer förutsägbara processer i Sverige, för det kan vi behöva. Ett gruvtillstånd är inte ett tillstånd. Du har detaljplan från kommunen, markupplåtelse från Länsstyrelsen, markanvisning från Bergsstaten, bearbetningskoncession från Bergsstaten och miljötillstånd ifrån Miljödomstolen. Du kan rabbla upp dem där i sömnen. Ja, lite så här. Ja. Men, och tyvärr så har det ju i vårt fall visat sig, som för många andra också, att myndigheterna är inte riktigt korrelerade i den här tillståndsprocessen. Och myndigheter har ibland överklagat varandra, som jag skrev i debattartikeln. Så det är klart, det är frustrerande. Men jag tycker också att när jag ser det här förenklandet, inte minst från andra mindre aktörer, så kan jag tycka att alltså, du begär att få tillstånd att spränga, gräva och harva i naturen. Det är faktiskt en miljöfarlig verksamhet och du förstör ju naturbilden också i 25 år. Det kan inte vara så att det ska vara för vem som helst. Man måste visa att man är rejält kapitalstark. Man har en rejäl relevant organisation. En rejäl relevant styrelse. Annars kan man inte få det ansvaret. Men det är kanske det som tycker, ja, men det är ju lätt för dig att säga nu när du själv har fått det. Och så vill du inte att andra ska få det. Förstår du att man kan tolka det som så? Nej, men jag bedrev ju ett kreditmarknadsbolag tidigare som är banklicens. Och det är en förbjuden verksamhet som man måste få licens för det utav Finansinspektionen. Att bedriva gruva, det är också en förbjuden verksamhet. Du måste få en licens från Mark- och miljödomstolen. Så jag tycker det är ganska lika verksamheter. När jag söker om kreditmarknadsbolag licens måste jag sätta in 50 miljoner kronor på ett konto som jag aldrig får lov att röra. Aldrig. Inte ens när jag är i drift. Och sen så gör Finansinspektionen en ägarprövning. Är du rätt ägare att göra detta? Och man gör en ledningsprövning och styrelseprövning. Alltså en rätt folkstyr som lätt. Här kör du inga prövningar överhuvudtaget och du vill inte ha en spänn på banken för att söka tillstånd. Jag tycker bara att det är knepigt. Men vad har du att säga till Ebba Busch då, som vill att nu måste bli enklare, nu måste vi skynda på det här? Ja, jag skrev det i min debattartikel och det har jag skrivit till näringsministern tidigare också. Jag tycker att man ska ställa likartade krav på aktörerna som man gör när man ska få en banklicens. Jag har svårt för att se skillnaden. Men sen tycker jag också att man ska ställa likartade krav på myndigheterna. Finansinspektionen har lagstadgade tidsgränser för att respondera till
sina licensbolag. Alltså Finansinspektionen har enligt lag 30, 60 eller 90 dagar på sig att svara, annars bryter man mot lagen. I vårt fall har man inga sådana gränser, och det innebär att vi har ju själv blivit utsatt för en 3-årig väntetid att få tillgång till en väg. Helt orimligt, bara för att någon myndighet inte har skött sig. Ja, nej, men den här debatten har ju kommit upp också med tanke på att till exempel koppar och annat, att vi behöver skynda på omställningen, vi behöver se vad vi har för resurser i Sverige och så vidare. Så den debatten kommer att fortsätta vara, men intressant inlägg. Du, jag tänker på, Kiruna är ju liksom Viscarias huvudbas på riktigt, får man väl säga. Du berättar mycket och gärna om att det är inte fly-in, fly-out-personal, utan det är de flesta du har anställda där, det är Kiruna-bor så att säga. Varför är detta så viktigt? Nej, men jag tror att det är jätteviktigt för min egen förutsägbarhet. Alltså jag har satt in så pass mycket pengar, och man vill ju få pengarna tillbaka. Och det är inte bara jag som satt in mycket pengar. Det är ju väldigt många family friends som har satt in enorma pengar. Totalt har vi satt in 3,7 miljarder. 90% är bara svenska pengar. Vilket är fantastiskt. Och om jag ska få en förutsägbarhet så tror jag väldigt mycket på det lokala. Och Kiruna dessutom som stad behöver ha en debattör som är emot fly-in, fly-out. För Kiruna har för mycket fly-in, fly-out idag. Och fly-in, fly-out skapade en dålig klimat och miljö för all handel i Kiruna. Och skatteintäkter och annat också. Ja, lokala skatteintäkter. Men alltså fly-in, fly-out-arbetare köper väldigt mycket kalsonger på Dressman och frysta pizzor på Coop. Och det är inget skämt, utan så är det bara. Så i Kiruna har vi en osedvanligt hög försäljning av kalsonger på Dressman och pizzor på Coop. Alltså. Ja, men alltså vanliga kommuninvånare, då har man ju mycket bredare handelsperspektiv. Så så fly-in, fly-out förstör möjligheterna. Det blir ett oljeplattformsbeteende för normal handel. Så för mig var det ganska tydligt redan från början att jag ville jobba med att utveckla Kiruna. Inte bara Viscaria. Men problemet, eller kanske utmaningen mitt i allt detta då, det är ju att just nu så genomgår Kiruna en världskänd stadsflytt, får man ju säga. Det rivs och det byggs nytt och så vidare för att LKAB då ska utvidga sin verksamhet och så vidare. Problemet med det gör ju att det finns för få bostäder, det byggs för lite. Hur ska du då kunna få folk att stanna kvar eller till och med växa som du vill också? Du har ju varit med och startat ett näringslivsbolag som heter Kiruna Växer. Ja. Men det växer ju inte. Nej, men det är jätteutmaning. Ja. Men vi gör ju inte precis upp, utan vi jobbar hårt med de här frågorna fortfarande. Vi jobbar med regeringen, accelerationskontoret, naturligtvis med LKAB, med kommunen. Och vi har arrangerat i höstas för 3:e gången på rad en bostadskonferens där vi bjuder in nationella fastighetsägare, bostadsutvecklare, fastighetsinvesterare för att försöka öka intresset för Kiruna. Vi behöver få mer inflöde av investeringar till Kiruna, fler som tar ansvar för det hela. Och någon gång kommer det där att ge resultat. Det vet jag om. Alltså, trägen vinner. Ja. Men hur är intresset bland bostadsbolagen och byggbolagen? Det hade varit jättestort, så hade vi haft stora bolag där redan idag. Ja. Men det finns en viss avvoksamhet. Vad beror den på? Jo, nästan all mark uppe är ju statlig. Om någon ska behöva bygga och köpa från staten så är det långa, väldigt komplicerade, struliga processer i Sverige idag. Och dessutom så har vi ju ett korsverk utav riksintressen som går över här i Kiruna. Riksintresse Natura 2000, riksintresse kultur, riksintresse fritid, riksintresse rennäring. Samerna. Och sådär. Ja, det är rennäring. Ja. Men så... staten måste spela en större roll vad det gäller utvecklingen av Kiruna. Vi har saknat staten som en part där. Men alltså, för ni har ju gått ut och sagt med Kiruna Växer att den ska växa med x antal 100 och 1000 igen. Ja, vi har faktiskt sagt att vi ska vara 6 000 personer fler till 2035. Du, innan vi stänger butiken för den här gången, om du får drömma då, hur ser det ut för Viscaria och för Kiruna om 5-10 år? Jag gillar ju 10 år då. Ja, vi tar 10. Ja. Nej, men om 10 år så är vi ju flera tusen fler invånare i Kiruna. Vi har fått fart på bostadsbyggandet. Staten har kunnat hjälpa till och frigöra mark, för det finns faktiskt mark som inte korsar med något annat riksintresse.
Och om 10 år så har Viscaria växt betydligt också. Istället för att ha en malmtillgång, alltså input om 3 miljoner ton per år, att vi har vuxit till 5 miljoner ton per år. Vi har ett enormt stort undersökningssäsongsområde. Det finns koppar överallt. Det innebär att vi ska kunna öka vår produktion om 10 år från 30 000 till 50 000 ton per år koppar. Och att Kiruna är en blomstrande stad. Och du kommer inte fastna i några sådana dyra brytkostnader där man måste gräva och bryta länge och djupt för att hitta det man ska? Ja, men vi behöver gräva djupt, under 1000 meter. Men våra koppargrader ökar mer än vad kostnaden för att bryta djupt vad det kostar. Ja, det har varit spännande att träffa dig om 10 år och kolla om hur det går med det där. Ja, om du håller i så. Ja, och detsamma. Jag håller i. Kul att träffa dig, Jörgen. Och lycka till nu med Viscaria. Tack. Ja, ni har alltså lyssnat på Jörgen Olsson, vd för Viscaria då, som öppnar koppargruva i Kiruna. Det ska bli spännande att följa. Fortsätt att titta på Rails Play. Snart är vi tillbaka med en ny spännande gäst. Hej då!